Jag ska prata idag om barn med självskadande sexuellt beteende som kan hamna då i människohandelsliknande situationer. Och det är egentligen utifrån mitt arbete. Mitt forskningsområde handlar framförallt om unga som säljer sex eller unga som exponerar sig sexuellt på nätet. Alltså man lägger ut avklädda bilder eller har en massa sex och så vidare. Så i liksom det fältet håller jag på att forska just nu. Bara eh, ungefär vad jag kommer att prata från. Jag började eh, för några år sedan... Att, jag, jag har jobbat inom socialtjänsten också med, med barnutredningar. Men sen kom jag till BUP-elefanten i Linköping. BUP-elefanten är en barn och ungdomspsykiatrisk liten specialenhet där man jobbar med behandling av barn eh, som är utsatta för sexuella övergrepp eller fysisk misshandel. Och man upptäckte där en ny, vad ska man säga, en ny grupp barn. Och det var ba barn eller som var lite äldre än kanske de man vanligtvis hade i behandling, som var väldigt aktiva att söka upp egna, sina egna förövare på nätet. Samtidigt som vi också kom i kontakt med barn eh, som, som, eh, som hade varit utsatta för sexuella övergrepp och där man hade dokumenterat övergreppen. Så alltså det som ibland kallas då barnpornografiskt material eller övergreppsbilder eller hur man vill formulera Men den gemensamma nämnaren var att eh, teknik, vi började inse att teknik påverkade sexuella övergrepp. På olika sätt. Och det var därför då vi startade ett projekt som vi kallar för Online-projektet. Det var ett kärldubb som vi hade under ganska många år. Och om man är intresserad av att läsa om det, vad, hur IT kan påverka sexuella övergrepp, så finns den här lilla gröna rapporten som heter Barn och sexuella övergrepp via IT. Och den kan man ladda ner från Buppelefantens hemsida. Sen har jag också varit med och skrivit ett kapitel, det här är en bok om, om exploatering av barn på nätet. Och där har jag och karl johan Svedin, som är professor på, på vår enhet, då, vi har skrivit ett kapitel om barn i barnpornografiskt material eller i övergreppsbilder. Vi, vi har lite svårt att hitta rätta orden här, för vi gillar ju inte ordet barnpornografi, men övergreppsbilder stämmer inte alltid det heller eftersom alla de här Bilderna om man tittar på egenproducerat material är ju inte alltid gjorda i övergreppssituationer. Men däremot kan de ju brukas på ett, ett sätt som det blir som att jämställa med ett övergrepp. Men det kan man läsa om där. Och den här rapporten som heter Online Behavior Related to Child Sexual Abuse, om man är intresserad mer av grooming-aspekter och hur barn kommer i kontakt med personer på nätet som sen då utsätter dem för övergrepp. Men det som jag framförallt kommer att prata om idag, det är de här två rapporterna. Det är en som heter Online är en annan som är en intervjustudie som jag har gjort med unga kvinnor mellan 15 och 25 år som har sålt sex på nätet. Och det var så som jag också började se att de här, de här kvinnorna, eller flickorna som, som de faktiskt var när jag intervjuade dem, är ju faktiskt utsatta för människohandel. Jag kommer ju tillbaka till det. Men också att när vi började titta på hur kan man förstå att barn hamnar i de här situationerna, det var då vi, vi eh, började titta på, eh, på Kan man kan, man börja, kan man för vissa barn se det här som ett, ett självskadebeteende, att man hamnar i de här situationerna. Och det är som sagt det jag ska prata om idag. Barn och sexhandel, det är två begrepp som absolut inte hör ihop. De sitter, liksom, ska sitta så långt ifrån varandra som eh, de överhuvudtaget kan. Men det är ändå det vi ska prata om idag. Och Jag har skrivit upp några begrepp som är ganska viktiga för den här föreläsningen. Vi kommer prata om framförallt allt flickor av den anledningen att det är fler flickor som finns inom forskning. Vi har lättare att få tag på flickor i liksom studier. Men, vi, men jag kommer också ha exempel från pojkar. För jag, har ett, ett pojk, eh, jag har gjort intervjuer med pojkar också, och framförallt ser vi ju pojkar i, i statistiken. Eh, också eh, att vi, vi ser att liksom, hbtq-gruppen är överrepresenterad och så vidare. Men vi kommer, kommer in mer på det. Men framförallt kommer jag prata utifrån flickor idag, och det är just för att jag har mer, eh, mer ett sådant material. Jag, jag, satte ihop lite, lite, jag samlade ihop mina erfarenheter till hur kan man kan förstå att barn hamnar i eh, sexhandel. Och den första och det här är utifrån då mina egna erfarenheter, med de unga jag har träffat, men också utifrån forskning och så som jag läst. Och, eh, det som man framförallt kanske tänker på, det är ju hot och tvång, och som vi varit inne på här innan, att man faktiskt, det finns barn som man låser in, det finns barn som eh, tvingas hotas och så vidare, och på det sättet har de ingen, eh, de, de har, ja, ingen möjlighet att, att förändra sin situation. De är bara gilla läget, och så är de i, i den här situationen. Och i, här vill jag också lyfta, det glömde jag säga, att jag har ju framförallt erfarenhet av inhemsk människohandel, alltså svenska barn alltså som bor i Sverige och som transporteras runt. Så det är det jag kommer fokusera på idag. Då. Men hot och tvång. Men här ser vi också bland de barn som, som är svenska barnen så att, säga, att, att det kan finnas direkta hot, alltså när man själv också söker upp kontakter, att de kan vara väldigt hotade de här barnen, både liksom i direkta hot men också indirekta hot. Att de kan försätta sig i situationer där, ja men går jag inte dit på tisdag? Då vet jag inte vad som kommer hända mig. och Så vidare så att man inte kommer ur de här situationerna. Det finns ungdomar som jag träffat som har beskrivit att de har blivit lurade in i den här sexhandeln. En del är rena groomingprocesser som man kan jämföra med liksom groomingstadier. Men också att man, man liksom, man, det var inte det man hade tänkt sig från början och så hamnar man i de situationerna. Vi har också de som har beskrivit att de behövde någonstans att vara. Barn som är på rymmen är ju ganska liksom en klassisk riskgrupp om man tittar inom forskningen. Men här vill jag också lyfta flickor som, där det finns någon form av hedersproblematik, så att de måste ge sig av hemifrån. Och det är då vi har stött på att de har blivit, kommit i kontakt med personer som har sålt dem vidare. Barn som behöver pengar, mat, droger, alkohol, som behöver saker av olika anledningar, som kan vara liksom en trigger in i det här. Och där har vi initialt sett att det kan vara väldigt viktigt. Men det är inte för alla som det är viktigt i långa loppet, utan eh, som vi kommer komma in på, att det kan finnas andra faktorer som gör att man stannar kvar i någonting, att man inte rymmer fast dörren är öppen och så vidare. Eh, jag vill också bara, eh, jag har inte skrivit med det här, men det finns ju ganska starka diskurser kring barn, i synnerhet de över 15 som säljer sex, så att det finns också eh, liksom tankar kring att ja, men det, är, det är barn som är väldigt sexuellt nyfikna, att det är något lustfyllt, att det är något positivt. Och eh, det är ju inte, inte de barnen vi kommer i kontakt direkt med i, inom barnpsykiatrin. Men, men jag vill bara nämna att det finns ju de krafterna också som, som vill lyfta, lyfta de delarna så att säga. Så hur kan människohandel och självskadebeteende höra ihop? Är det så att barn som är utsatta i människohandelsliknande situationer utveckla, kan utvecklas självskadebeteende? Eller är det så att barn med självskadebeteende är i större risk att hamna i människohandelsliknande situationer? kan man fundera på. Och därför tänkte jag ge er två exempel som jag har. Eh, två tjejer som jag har haft kontakt med. För att, dels för att ni ska förstå hur man kan hamna i de här situationerna, men också att det, det är, lite, olika, det är lite, lite saker som skiljer de här berättelserna. Och den första är Greta. Och henne kom jag i kontakt med för ganska många år sedan. Hon beskrev, beskriver sig själv i intervjun som sexuellt nyfiken, började tidigt dejta killar, ville testa saker. Men hon sa också “jag kände mig mycket äldre” än mina jämnåriga. Så att hon, ja, hon dejtade mycket, hittade killar på nätet som hon dejtade och, och hade mest positiva erfarenheter av det här. Hon kom också från, en, som hon beskriver själv, en stabil familj. Mamma och pappa som så här, vanligt liksom, bryr sig om henne, och hon hade systrar och så vidare. Men det som händer sen är att hon kommer i kontakt med en man som, på nätet och hon blir störtförälskad i honom. han är mycket äldre. Än henne. och de, Hon sa att jag kände som om jag skulle kunna skaffa barn med honom. Så blixtförälskad blev hon i den här mannen. Och sen ska de träffas, då, de har haft kontakt ett tag. Och när hon kommer då, med tåget, går av tåget, så ser hon att han har en kniv innanför jackan och hon blev lite osäker, tycker det är väldigt olustigt. Men hon, hon ja, är ändå väldigt förtjust i honom har hon hoppar in i bilen. Han stannar bilen efter ett tag så säger han, nu ska vi ha sex. Och Det var inte alls vad hon hade tänkt sig, men hon tänkte ändå att ja, jag är kär i honom och det här blir bra. Så de har sex i bilen och sen så sätter de sig igen i bilen. Och då tänkte jag läsa en bit direkt från, eh, från intervjun. Men sen sa han att vi ska hem till en kille. Då började det bli skitlustigt. Men vi ska ha sex med den här killen. Han, han, den här killen, säger, alltså då hennes den här mannen hon träffar pojkvän, säger nu ska vi åka hem och ha sex framför en, en annan person. Och då blev det så här. Jag var 40 mil hemifrån och jag blev rädd på något sätt. Jag kunde inte peka på varför jag var rädd, men det var bara en känsla av att han var skrämmande. Och då skulle vi ha sex framför den där killen i hans soffa. Och det var ju något jag aldrig hade gjort. Istället för de gånger jag gjort saker som kanske var, ska man säga, lite annorlunda. Då var det mjukt och så, annorlunda. Nu skulle någon stå och titta på. Alltså stå och vara äcklig. Och det var ju definitivt inte vad jag ville. Så jag var helt tafatt. Jag visste inte hur jag skulle vara. Nu måste jag bara blockera och bara tänka att det är han och jag. Jag måste spela nu. Så jag blev till någon jävla skådis, en porrskådis, som gick in i någon dålig C-film, som bara gör det här för att då är det snart över. Och sedan efteråt. Vi går in i sovrummet. Vill du vara med? sa han till killen. Och det ville han ju självklart. Och han var ju en meter bred, fet och runt 20 år. Så där fet, men väldigt snäll om man får säga så. Alltså han var inga, hade inget konstigt, alltså det var vanligt vaginalt sex, han var rätt mjuk, han ville inte skada och trodde säkert att jag var där av fri vilja. Jag var ju bara där och låg och var så där gullig. Försökte att, jag gör som han vill. Så den gången så var jag rätt skonsam, och så var det, även om jag inte ville så var det inte så att jag blödde eller hade ont någonstans. Det var bara så hemskt och pinsamt. Det var mer sveket. Och sen skulle han gå in i köket och jag var i hallen. Jag bara antar att han fick betalt. Jag såg ju ingenting. Jag såg ingenting. Men sen åkte vi hem och sen vet jag inte riktigt om jag åkte med honom hem eller bara hem. Det är något som jag inte kommer ihåg. Och sen fortsatte det. Så det här var alltså första tillfället när hon blev såld och efter det så blev hon transporterad runt till män runt om i hela Sverige som, som får förgripa sig på henne. Och hon ser aldrig några pengar. Men den här, den, det, här, det är så här att hon ser, hon, hon ser på tv-program att det är en man som är misstänkt för Det var koppleri. Då, och så tänker hon att det måste bara vara den här mannen som jag också träffat. Så han dömdes för, till slut då, för, för grovt koppleri på en massa, massa tjejer. Eller flera tjejer. Men hur som helst, under den här rättegången så började Greta må ganska dåligt. Även om hon berättade för sina föräldrar, de stöttade henne till 100 procent. Hon berättade för sina eh, eh, syskon, det var inget hemligt kring det här. Hon fick allt stöd hon kunde ha. Men det kan ju vara nog så tufft ändå att gå igenom det här. Och hon tycker också att eh, hon är väldigt nöjd med polis och alla som var involverade. I, i den här historien. Men det som händer är att hon utvecklar, just som hon själv beskriver, då, ett självskadande sexuellt beteende. Att för att liksom få luft, för att få utrymme, så, så gör hon precis det som hon har gjort då under de här åren med den här mannen. Hon söker upp män, säljer sig till dem, hon lägger ut en massa bilder och så vidare. Så det är exemplet Greta, som man kan säga börjar med människohandel och, och fortsätter med ett självskadande sexuellt beteende. Mimmi, en annan tjej som jag har träffat, hon har en lite annan historia. Hon har varit utsatt för sexuella övergrepp sedan hon var väldigt liten. Väldigt sadistiska sexuella övergrepp som hon har beskrivit. Hon, för att överleva, klara sig, så börjar hon självskada sig. något till den milda grad så har jag nästan aldrig hört något liknande. Lite så som Ingrid var inne på att beskriva. Hon beskriver i intervjun alla möjliga former av självskadande beteende. Ett annat, Det som hon beskriver också, eftersom hon har extremt frakt för sin kropp av många olika anledningar. Och då, då säger hon att ah, men ”jag började sälja sex, jag sökte upp män och kvinnor som, på, på såna här sexsajter. Och då säger hon också så här. Så fick vi kontakt, och så sa han att han visste fler som ville träffa mig. Han sa att han skulle ta en del av pengarna och jag skulle få en del, men alltså det spelade ingen roll. Jag var så inne i att skada mig så det spelade ingen roll. Och pengarna ville jag ju inte ha ändå. Han körde mig till olika ställen, väntade i bilen, och så körde vi vidare. Jag var som en docka. Och det här är då ett exempel på att man kan säga att, själv, att en person med väldigt starkt beteende är i riskgrupp för att hamna i de här människandes liknande situationerna som det här är. Jag tycker att det, det är liksom paraplyet, det som vi pratar om, är ju att vi utsätter barn för olika typer av övergrepp, av sexuella övergrepp, och att det då kommer till ytterligare omständigheter, just att man har blivit transporterad, om det är våld. Och så finns det massa olika omständigheter som kan komma till. Men, men att det ändå är sexuella övergrepp som vi faktiskt pratar om idag. Jag har lånat några slides här av Karl-Göran Svedin. Bara för att vi ska liksom få en bild av sexuella övergrepp och hur det kan se ut och konsekvenserna av det. Och Jag tycker att det är viktigt att komma ihåg att av alla, det här är alltså inte barn som är utsatta för människohandel, utan sexuella övergrepp generellt, då är det två tredjedelar som uppvisar symptom och beteendestörningar. Jag tycker det är viktigt att man tänker på, om man träffar barn som är utsatta för övergrepp, att när de beskriver övergreppen så kan man inte säga, att men du har varit utsatt för det här, då ska du må så här. För det finns ingen sån formel, för det är så många olika faktorer som spelar in, också personliga faktorer. Så därför kan du inte när du träffar ett barn förutsätta att det mår på ett visst sätt utifrån vad det berättar. Däremot kan man ju se på gruppnivå vissa olika tendenser. Så det finns faktiskt en tredjedel som är symptomfria. Men av de eh, symptom, vi kan fokusera på de som är mellan 13 och 18 år, för det är ungefär det, det jag kommer prata mest om idag. Då ser vi att av de som uppvisar symptom så har 71% procent självskadebeteende. 52 missbruk, 46 depressioner, 45 rymningar, och sen har vi då tillbakadragenhet, självmordsbenägenhet och sen har vi sen 38 sexuellt utagerande beteende. Och det är precis inom det här fältet som jag pratar om idag, kring självskadebeteende men också kring det här utåtagerande beteendet. Vi vet också att på en gruppnivå att penetrerande sexuella övergrepp ökar risk för för att få symptom. likväl som att penetrerande sexuella övergrepp ökar också risken, eller, ett, eller det finns ett samband ska jag säga, mellan att ha utsatt för sexuell penetration och lägre självkänsla. Om man tittar på prognosen, det här, liksom som jag var inne på med det här paraplyet med vad kan vara försvårande och vad kan vara liksom förmildrande omständigheter så har vi då penetrationen som är försvårande. Och nu pratar jag alltså på gruppnivå. Våld och hot, om det var tidigt i livet, hur, hur, länge, och hur, hur länge det har pågått och hur ofta det var. Det, man ser också i forskningen skillnad på relationen till förövare. Där man har sagt att om relationen är nära, alltså barnets närmaste omgivning, så är det försvårande omständighet, men, så, eh, men jag har också sett nyare studier där det faktiskt inte alls behöver vara så. Sen flera har jag inte sagt till. Det. Men där har vi också dokumenteringen. Det finns bilder och filmer. Men sen har vi också det här som det positiva och som kan vara stärkande. Det är ju faktiskt om det finns då bra stöd från omgivningen. Och det kan vara både liksom föräldrar, men det kan också vara personer i barnets, barnets närhet. Eh, lika så eh, eh, kompisar och någon annan, någon annan viktig person. Men det finns också personlighetsfaktorer som man har sett i forskningen. Då, som, att man själv har en positiv inställning och att man har en god copingförmåga. Bland alla de här eh, symptomen som jag raddade upp här innan, ni, ni vet med eh, självskadebeteende och så vidare. Så, ett symptom som man aldrig här frågar efter, som inte förmodligen psykiatriskt räknas som ett symptom, men som jag skulle vilja lyfta, det är om man har ett, ett upprepat sexuellt risktagande på nätet. Och eh, vad är då det? Det finns ett holländskt forskargäng som har tittat på det. Och då säger man att det är när någon letar online efter någon att prata sex med, letar online efter någon att ha sex med eller skicka intima foton eller filmer till någon. Det räknas man Och vad är man i risk för? Jo, man är i risk för att utsättas för sexuella övergrepp. Man ökar risken markant om man gör det här. Men då, om det är någon som jobbar med klinisk med ungdomar här, så kanske om någon, någon en gång lägger ut en bild, ja, det behöver ju inte vara fara och färde för det, utan det är just, vi tror just på det här upprepandet, att man gör något under, liksom mycket, ofta, för att man helt enkelt måste. Jag kan komma in, komma in på de faktorerna sen. Vi vet att sexuellt risktagande på nätet, de som tar mycket risker på nätet, tar också mycket risker i, i, utanför nätet, så att det finns ett samband mellan det. Och Varför gör man det då? Jag trodde att andra kompisar också gör det. Uppfattade färre risker och mer fördelar. Eller man kände sig personligen mindre känslig för negativa konsekvenser än andra unga. Och det här är ju frågat utifrån nätet, men jag menar, ni känner ju säkert igen samma, samma, eh, samma resonemang som ungdomar kan ha eh, i en offline-miljö, Om man till exempel har oskyddad sex eller man eh, brukar droger och kör för fort. Ja vad man än gör. Så, hur ska vi där. Nätet är också väldigt populärt då i sexuella syften. Och vi vet att en majoritet av unga idag använder nätet i sexuella syften. Och då kan man fråga sig varför är det så populärt? Då? Och då är det en forskare som redan 98, han heter Al Cooper, kom med en modell där man säger så ja men det, det är billigt, man kan vara anonymt och det är lättillgängligt. Det är därför det är så bra. Och jag tog med den här idag därför att det är precis samma saker som de här barnen som jag beskrev här i början, som hamnar i de här människohandelsliknande situationer. situationerna, som använder nätet också för att komma i kontakt med förövare och där de hamnar i de här situationerna. De säger, när man frågar varför använder du nätet, varför gör du inte på något annat sätt? Nej, men det är för att det är lättillgängligt, jag känner mig anonym och, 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 och så vidare. Och, vi har precis avslutat ett EU-projekt som heter Robert, där det är förövarintervjuer, där man tittar på förövare, Ja, där man har frågat förövare om liksom hur de använder nätet. Och varför använder ni nätet? Jo, men det är de här. Men sen är den här modellen, den är utvecklad av andra forskare under åren och så vidare. Men nu tar jag så här basmodellen, för den är enklast. Jag tycker den är ganska genialisk, och man förstår faktiskt nätets påverkan här. Åsa Lamberg eh, var tidigare psykolog på Rädda Barnen. Nu är hon själv eh, egen. Heter det. Och, eh, hon och jag vi pratade om vad är det som är typiskt för de ungdomar som, som vi har träffat, som har det här upprepande sexuella risktagande. Och i upprepat sexuellt risktagande ligger till exempel att sälja sex. Eh, och då, då, eh, om man börjar titta lite här nere så sa vi så här, ja, men, någonting som vi, alla, som vi hade eh, identifierat, det var att de här barnen har, de är extra sökande kring sin identitet. Vem är jag? Och vi tänkte oss en sån här yin ni yang-boll, med liksom en vit sida och en svart sida. Och det ska vara någon slags balans. Och för de flesta ungdomar det är ju lite ruckigt i ungdomsåren, Om man söker och så vidare. Men här var det så att vi tycker, och det här är ju bara liksom en teori vi har, det behöver inte alls stämma, men vi... Ja, ett litet, ett litet försök i alla fall, för att göra det här förståeligt. Att, att då söker man, det som är den gemensamma nämnaren för alla ungdomar vi har träffat när vi frågar men varför lade du ut den här bilden, varför gjorde du det här? Och då säger man, ja, men jag ville att någon skulle se mig, jag ville liksom få höra att jag var fin, att jag var bra. Att jag var... Så att man söker det här positiva, att få något till den här vita delen av vem jag är. Men samtidigt så får vi också höra hur det bekräftar den negativa sidan. Ja men jag får bara kontakt med såna här dårar som vill ha sex med mig. Ja, men, att man bekräftar det här negativa, jag är udda, jag är annorlunda. Och det, det har vi kallat identitet. I den här. Sen har vi också sett att materiella behov, att man behöver någonting, som jag var inne på innan, droger, äh, äh, alkohol, man behöver tak över huvudet, en ny jacka mobilabonnemang, ja, att det kan också vara en trigger in i det här upprepande risktagandet. Men också något som vi har noterat i alla fall, det är att det ofta är någon utlösande händelse eh, som, som gör att man är extra sensitiv i de här eh, tillfällena, när man börjar ta de här riskerna. Då kommer man upp i den här bubblan, tänker vi. Man mår dåligt, man lägger ut en bild. Känner man, ja, oh, gud, det känns lite bättre. Sen kan man stanna i den här bubblan och det kan vara ganska bra om inte någon sprider bilderna och så vidare. Men det kan också vara så att det eskalerar. Jag mår ännu sämre nu. Jag tar mer risker. Och det är det här vi menar att det här risktagandet, när man kanske börjar träffa människor har sex med utanför nätet, man säljer sex, man skickar webcam, sexfilmer och så vidare. Att det i vissa fall, absolut inte i alla fall, Men kan liknas vid ett självskadebeteende. Och då får man lindring och sen kan man vara den här bollen. Det viktiga är inte om Liksom hela den här modellen som jag nu har gått igenom. Det, det som Åsa och jag tänker är att de med ett självskadande sexuellt beteende kanske är några av de som tar mest sexuella risker på nätet. Och det är i princip det vi vill visa med den här modellen. Vi, fick en, vi blev ganska uppvaktade, kanske man inte kan säga, men massor, vi har blivit kontaktade av massmedia i ganska stor utsträckning de sista ett och ett halvt åren kring ja, vad är det här med unga som skadar sig genom sex. Kan unga skada sig genom sex? Och Hur kan det se ut? Och så vidare. Och då bestämde vi oss för att skriva en liten bok om det. Den går att ladda ner gratis på Stiftelsen Allmänna Barnhusets hemsida om någon är intresserad. Vi kallar den då Unga som skadar sig genom sex. Och, eh, vad vi gjorde var att vi... vi jag eh, gjorde helt enkelt mer en, en vetenskaplig litteratursökning för att se vad finns det för stöd för att kalla sex som ett självskadebeteende. När vi, vi, vi blev ju inte jätteförvånade eftersom vi har läst ganska mycket innan, men vi fann ju inte så mycket. Och Då sa vi att ja, men vi har ju våra intervjuer med ungdomar naturligtvis, som, som eh, ungdomarna kunde vara, i vissa intervjuer, väldigt tydliga med. Ja, men jag, ska, jag kommer ge exempel på det. Att liksom, Ja, det här är ett självskadebeteende för mig, punkt. Så det var de nästan som la orden i munnen på oss. Sen, sen så sa vi att ja, men det måste ju finnas kliniker som vi kan intervjua kring det här. Och när det gällde kliniker som jobbar med sexuella övergrepp, eller forskare, då, så hittade vi jättemånga som ville ställa upp i, i, i den här boken. Så det var inga problem. Problemet var de som jobbade med självskadebeteende, både kliniskt och då inom forskningen, för de sa det, sex kan inte vara ett självskadebeteende. Eh, till slut så träffade vi Åsa Nilssonne här på Karolinska på Karolinska Institutet som sa att det där känner jag till, för jag har forskat så många år på beteende. Det här är självklart för mig. Så hon är med i den här eh, boken också. Men det här är en väldigt, väldigt tidig ansats så det är det som jag nu kommer att prata lite om här. Eh, förhoppningsvis så kommer den här bli inaktuell ganska fort, att det kommer mycket mer kunskap och eh, eh, snabbt, att den här inte blir lika eh, intressant som den kanske eh, kan kännas just nu. Därför att det är väldigt eh, tidigt, även internationellt sett, och började liksom prata om sex som ett självskadande beteende. Men vi fick sådana här eh, citat, typ. Och jag var den duktiga som inte skar mig längre. Alla var så nöjda, men jag mådde lika dåligt för det. Hitta bara andra former som inte syntes så tydligt. Saker som nästan dödade mig på riktigt. Det här är en flicka som blev inlagd på, på ett, eh, en institution för att hon hade sådana grava beteende att hon skar sig. Så fort hon kommer in på det här nu gick jag kanske inte så fort, fort men väldigt fort i behandlingsperspektiv, då slutar hon att skära sig. Och personalen tycker att hon är exemplarisk. Hon sköter sig precis som man ska där, och hyllas och blir liksom så här modell för de andra tjejerna. Och det är då hon känner att nej, men jag pallar inte det De fattar inte. Jag hade bara flyttat mitt mitt självskadebeteende. Så att det, min ångest var ju lika stark som det var när jag kom till behandlingshemmet. Och det är det hon beskriver i det här citatet. Då. Så vad innebär det att skada sig genom sex? Åsa Landberg, vi som den här modellen med upprepat sexuellt risktagande, vi satt och filade på en liten definition bara för att vi behövde liksom en kick in i när vi skulle skriva den här boken, och så. vad kan det vara? Så? För vi hittade inga definitioner, och som vi tyckte var, eller vi såg inga riktiga helt enkelt. Och då sa vi så här, att skada sig genom sex innebär att en person har ett mönster av att söka sig till sexuella situationer som innebär egen psykisk eller fysisk skada. Beteendet orsakar signifikant lidande eller försämrar funktion i skolan, arbetet eller på andra viktiga områden. Och så tänker ni säkert, ja men det där kan ju inte ha varit så svårt att skriva. Men det var det, det tog oss ungefär ett halvår att bolla olika ord, och ska vi ha med psykisk skada, och liksom vad innebär det och så vidare. Men det här är en liten, liten första avstamp när man pratar om det här. Vi, vi, vill, vi vill också markera att vi, inte in, vi, vi inkluderar inte unga som är sexuellt experimenterande och som trivs med det och, och tycker det är, är bra. Det är inte den gruppen vi intresserar, utan det måste orsaka något slags eh, lidande för dem. Så det är liksom den här basen, bara för att vi skulle liksom avgränsa oss på något sätt, för annars kunde det, det kännas väldigt stort stundtals. Och den behöver ni inte hålla med om, och, och, och så. men som sagt, det var första, första lilla försöket. Om man tittar då, för Många undrar så här, men hur vanligt är det här då? Och där har vi inga siffror. Men om man tittar på självskadebeteende generellt, så säger man i Världen, och det här är en, en ganska känd forskare som har gjort det som en review-artikel, säger att det är runt 17 procent. Och då ska man ju veta att i de här studierna är det aldrig någon som har frågat om sex, utan man frågar om andra saker. Man skär sig, suddar sig, och de som man då, sätten som man bedömer mer vanliga. Då. När man tittar på självskadeforskning på, på siffror, så kan det som i Sverige, då har vi liksom en range på 1% till 42%. Så det är väldigt mycket utifrån hur mycket man frågar. Har du någon gång petat av en sårskorpa, då får du ju ganska hög svarfrekvens. Medan om du frågar, har du skurit dig i sista veckan, då blir det lite färre. Alltså så, så ni förstår att det är, väldigt, det är väldigt svårt att jämföra studier. Men det här är lite riktmärke då. Men alla de här skadar ju inte genom sex naturligtvis. En siffra som ofta förekommer som man ser i media och så, när det kommer till unga som skadar sig genom sex, att man likställer med unga som säljer sex. Och då är det ungefär 1.5 procent som man pratar om där. Men jag menar då att alla som självskadar sig genom sex tar ju inte betalt och blir inte utsatta för människohandel. Jag tror att den här gruppen med det här beteendet är är en liksom större grupp. Och alla som säljer sex, precis som jag började om, hur kan man förstå att barn hamnar i sexhandel, som jag beskrev här innan? Så, så är det ju inte alla som har självskadande beteende. Och det är precis samma sak med, med barn i människohandel. Det är absolut inte alla som har självskadande beteende. Även om det kan låta så nu eftersom vi upptar en hel timme av er tid här kring det här. Men det finns naturligtvis massa andra faktorer och så. Det finns en svensk studie, Skadeförsäkring Springtime, och då säger 5% av de 1000 ungdomarna att de någon gång haft sex för att skada sig. Det är en webbstudie, det brukar vara ganska höga siffror i dem. Det är en sån här panel, ungdomspanel som har svarat, så jag skulle vara lite försiktig med liksom den här. Jag tror att den är något hög den siffran om jag får gissa. Så ser det ut. Vad är det för likheter och skillnader då mellan att skada sig genom sex och annat självskadebeteende? Det som tydligast skiljer de som skadar sig genom sex och de som skadar sig på annat sätt är ju att det är då en annan person som skadar sig. Och det innebär ju alltså att, att den här ungdomen då släpper kontrollen till någon annan. För att, eh, inom, inom självskadeforskningen så är det ju, man är ju ganska fokuserad på liksom att det ska att, det är någon annans, att man gör det själv, självskadande, och att det då orsakar liksom fysisk skada på kroppen. Och så ser vi ju inte i alla de här fallen. Så hur kan man förstå det här då? Och då har jag jämfört med självskadeforskningen, och det finns liksom två huvudspår som man kan liksom förklara självskadebeteende. Och det ena är ju affektreglering, alltså att man, man gör det för att man, man mår dåligt, man har ångest, som många ungdomar själva säger, då massa känslor, och man behöver lindra de här negativa känslorna. Och antingen så kan man göra det när man då går till de här mötena, så kan de beskriva hur de försvinner bort, dissocierar, de slipper ångesten en tid, därför de behöver inte vara va där när de utsätts för nya övergrepp. Men det är också de som beskriver att genom de här, eh, många söker sig till eller en del söker sig till, till, till väldigt liksom våldsamma sexuella situationer. Under de här situationerna då känner de sig levande, de är så närvarande i smärtan, så att de, de slipper känna de andra dåliga känslorna. Om ni förstår vad jag, menar. Och jag har ett litet exempel på det. ”När jag mår dåligt tar jag kontakt med någon som vill träffa mig. Jag mår så dåligt då att jag tar till allt, bara för att få lätta på trycket. Innan möten är ångesten så stark att jag knappt kommer ihåg hur jag har tagit mig dit. Sen stänger jag bara av, låter någon annan ta över mig och bestämma. Jag har blivit bra på sex med män, men det är ju inte det jag egentligen vill ha. Efteråt mår jag skit, känner mig äcklig och tom. Ofta är jag väldigt ont, brukar bita en tröja för att inte skrika rakt ut.” det här är en kille som jag har intervjuat som beskriver väldigt väl hur han mår dåligt och då eh, triggas att ta de här kontakterna. Men en annan eh, b, b, sak som man pratar om inom självskadeforskning, det är att det är som ett rop på hjälp. Man pratar om en interpersonell funktion, att man gör det. Man vid, forskningen visar att unga som självskadar sig har svårare att uttrycka känslor, att prata ut att de mår dåligt. Och då måste de, eh, antingen då vänder de dem inåt genom att skada sig, men de kan också visa det. Och det tror jag många känner igen, att man har suttit i ett samtal liksom, kliniskt, och så, så är det någon som har skurit sig. Man frågar, hur har din vecka varit? säger de, och så förstår man att men det, de har jättesvårt att berätta. Liksom. Och precis det här ser jag hos, i mitt intervjumaterial också. Men att det paradoxalt nog blir att de här väldigt ensamma barnen vänder sitt ro på hjälp till förövaren, till den som utsätter dem. Jag tänker att de kanske är snälla, även om jag inte heller vill ha det. Jag vill ju att de ska se mig, vara någon för dem, den bästa som de vill ha. Ibland drömmer jag att de tar mig bort, Rädda mig från det jag är i. Liv eller död, det är jätteviktigt inom självskadeforskningen. Gjorde du det här, och även kliniskt, gjorde du det här för att du ville överleva som ett självskadande beteende, eller var det för att du ville ta livet av, sig, av dig? Inom, I mitt material så ser jag inga sådana tydliga skillnader på det sättet, så man kan säga att det är en skillnad. Då. De här barnen pratar jättemycket om död i intervjuerna. Den är väldigt närvarande. Och jag är helt övertygad om att de inte vet om de ska överleva de här mötena de går till eller inte. Jag ser ingen framtid. Jag vet inte. Jag ser ingen framtid. Jag ser fortfarande hur de dödar mig, speciellt nu när det är polisutredning. Nej, men det är att de stryper mig med sina händer medan de har sex med mig.” Och Det här är en tjej som när, hon, när polisförhören börjar så börjar de här minnena komma tillbaka. Att hon kommer ihåg fler och fler övergrepp. Och det är då hon säger det här. Då. Något som jag också noterat är en komplex och ambivalent inställning till kroppen. I princip alla har verkligen avskytt sin kropp. Och det kan ju vara var en, Ni som jobbar med sexuella övergrepp och effekterna av det vet ju att, att det inte är helt ovanligt att man känner förakt för sin kropp, kropp efteråt, att någon faktiskt har använt den och, och nyttjat den. Och det är precis som det som vi ser hos de här barnen också. Då. Och, Min kropp har ingen värde för mig, därför kan jag göra en illa, svälta, skära eller ligga. Det är ändå så förstört allting. Och så sista här. Jag tycker inte om mig. Det känns som att kroppen alltid har varit ett redskap. Den har inte riktigt hört ihop med resten av en själv. Alltså det har varit ett sätt att skada sig själv på. Men jag har aldrig trivts i större sammanhang. Jag känner mig inte bekväm där. Jag tycker inte att jag är den andra ser mig utåt sett. Att jag är den person som de beskriver mig som. Jag ser mig som en sämre person. Jag är inte bra på något förutom sex, samtidigt som det är svårt med min sambo. Väldigt tungt här, men det är precis det de här berättelserna vi får. Precis som Ingrid är inne på så har vi flera exempel där det också det går väldigt bra. Men de här erfarenheterna som jag beskriver här idag, det är ju klart att de påverkar de här barnen på olika sätt hela livet. Sen kan du ju få ett väldigt bra liv ändå. Men det, här är, det som jag har beskrivit är ju det, det de beskriver i de intervjuer där vi frågar om just sälja sex och människa situationerna Så vilka, vilka barn är i ökad risk? Och Det här är också väldigt så här tidigt, det är inte liksom riktigt grundat, så där, men jag säger det ändå. Och förhoppningsvis så kommer det här liksom grundas mycket bättre framöver. Men vi har noterat unga med psykiatrisk problematik, unga som tar upprepade sexuella risker på nätet och i verkliga livet, unga som säljer sex, eller de som är utsatta för sexuella övergrepp eller andra svåra händelser i livet. Och Pratar vi om just självskadande sex så kan man tänka sig att det en majoritet borde ha varit utsatt för kanske något som har med liksom sexuella övergrepp att göra. Men vi har, vi har flera exempel på barn som har, har väldigt svåra eh, traumatiska eh, händelser i livet. Till exempel att man har mist en förälder, en bilolycka och så, vidare och så vidare. Så vad kan man göra? Jag kommer inte hinna gå igenom det. Eh, det är ju liksom en egen föreläsning här. Men ni har ju säkert tagit den här eh, från Unicef, den här eh, rapporten. Kan det vara människohandel? Där finns en hel del exempel på bra saker att tänka på när man träffar eh, barn som kan ha varit utsatta för människohandel. Men jag tänker ge några väldigt banala simpla exempel utifrån min egen forskning. Och det är... Eh, som sagt, väldigt enkelt, ni kommer inte få några aha-upplevelser. Men ändå är det så pass vanligt i de här intervjuerna, så jag tycker ändå jag har en skyldighet att nämna det. Och eh, då tänkte jag exempel på Emma, som eh, självskadade sig på olika sätt. Och så säger hon till sin, sin mamma och pappa, det är vår, och hon säger att jag kommer inte att överleva det här, jag måste få hjälp. Och då säger föräldrarna att ja, men självklart, vi tar tag i det här. Vilket inte alla föräldrar gör i de här situationerna. Men den här, den här flickans mamma gjorde det och pappa De ringer upp BUP och då säger BUP så här att Nej, men nu är det maj, vi stänger här i juni så att hon får komma tillbaka till hösten. Ja, men den här flicka, vår flicka mår jättedåligt och hon ska börja en sån här eftergymnasial linje, eller gymnasial linje som hon hade liksom sökt och kommit in på. Hon var väldigt högpresterande i skolan. Och då säger BUP att ja, men det är inget vi kan göra, hon får hoppa över ett år. Och det ville hon ju inte för hon hade ju sina kompisar hon skulle gå med. Så i alla fall så går, kommer man överens om att hon ska gå i en privatspecialistbehandling under sommaren, hon trivs jättebra där, och de, den, den värsta självdestruktiviteten eh, får hon faktiskt bukt på där, genom så här dialektisk beteendeterapi. Och eh, sen blir det höst, och då ringer BUP upp och så säger Emma att nu får du komma tillbaka till oss. Nej, men jag trivs jättebra där jag är, säger Emma. Nej, men, eh, vi tänker inte betala den här behandlingen längre. Så då får hon komma till behandlare på BUP. Och jag kan, kan säga så här, jag har ju själv jobbat inom BUP så jag, jag vågar säga det. Men det här är ju också inte det enda exemplet utan det här är ganska typiskt. Hon beskriver sin behandlare nu då. Han var ganska tyst, men hans mage. Jag kommer på att folk som är terapeuter, deras magar kurrar alltid. Jag tror att det är för att de sitter stilla så mycket. Ja, så är det. De åtta personer jag träffade, deras magar kurrade alltid. Dålig mat. Magen som mer än vad han gjorde under hela mötet. Så att vad Emma beskriver här är något väldigt när hon sa det där så tänkte jag bara åh, ”tack för det citatet”, för det, det var ju jätteroligt, när hon, också när hon sa det, för hon var väldigt verbal och, och jätte, jättebegåvad tjej på alla möjliga sätt. Men hon säger faktiskt något jätteviktigt till oss här. Hon säger så här ”sitt inte och var tysta och vänta ut min berättelse, för den kommer inte, utan var aktiva, var intresserad. Och det är precis det som alla ungdomar jag intervjuar säger. Så jag har några så här bra att tänka på, väldigt banala, simpla. Och som sagt, att det här är ju nästan en konferens i sig, hur man liksom pratar med barn och så vidare. Men alla säger det här frågan. När jag säger så här, men har du inte berättat det här för någon? Nej, det var ingen som frågade mig. Ha. Och sen så säger de också, samtidigt, men är det ingen som lyssnar på mig? Och det här ställer ju ganska höga krav på oss som professionella, för å ena sidan ska man vara aktiv och fråga och sen ska man vara passiv och lyssna. Men det är ju precis den här avvägningen, för jag tror det handlar om att känna in, känna in situationen, öppna upp i rummet för, även för, för människohandel. Avlasta skuld, det var något som vi noterade redan på Elefanten, eller en, en psykolog hos oss, Kristina Varvinge, som sa att det är någonting med, vi kallar dem för online-barnen sådär så sig ibland, och det är att, att föräldrarna istället för att avlasta dem skulden, de här barnen, så lägger man på ytterligare. Man säger ”men hur kunde du vara så dum att du gick in på någon sån här porrsida?” och så vidare? Fattar du vem du, ska få komma, vem du kommer i kontakt med? Och, så, så det har vi alltid med som att man, det är jätteviktigt att tänka på. Förvalta förtroendet. Nu börjar tiden rinna ut här. Förvalta förtroendet att barnen berättar väldigt sällan när de berättar. Stanna upp. Stå kvar där. För de har valt ut dig. De har bestämt att ja, men du kan höra min historia, för annars berättar de inte. Och då tycker jag att man måste stå kvar och, och vara där för dem. rådja med kollegor. Samarbeta. Nu drar jag igenom väldigt snabbt här. Hjälp till psykiatrisk utredning, skydd. Jag vill verkligen lyfta det här med skyddet, alltså att det, socialtjänsten har ett ansvar i de här fallen att utreda barnens skydd. Och i de flesta av de ärenden som jag, eller exempel jag berättat om idag har inte socialtjänsten varit involverad i någonsin. Inkludera familj, fyll behovet med något annat. Det är ju liksom det mer terapeutiska jättestora utmaningen, om man börjar se det här som ett beteende eller en del av det vi har pratat om. Var uthållig. Det går liksom inte på så här, liksom någon månad och säga ”det här är klart”, utan det här kan vara barn som har varit utsatta i princip hela sitt liv. Man måste vara stabil, stå kvar, ha ett mer långvarigt, långvarigt stöd för de här ungdomarna eller barnen. Stå kvar! När vi var i Malmö så var det en mamma som kom fram till mig så sa hon så här, “Du måste fylla på den där listan Linda, för det du ska ha med det är att bolla inte runt”. För hon hade ett barn, hon var nu en frivilligorganisation, som hade eh, suiciderat, som hade tagit sitt liv. Hon sa att, vad vi blev, det var bollade runt. Så när den här flickan började berätta så sa man, åh oh Jesus, det här är för stort för mig, du ska till den här stället. Och så började flickan berätta där, och mamman, och sen så sa de likadant, nej men det här är inte för oss, det här är... är... Och så bollade man runt. De här, och den här mamman menar att det här faktiskt kostade den här flickans liv. Lova inte mer än du kan hålla, och avsluta här med att vi måste, en jättestor utmaning vi har, som jag pratade med Lotta om här på lunchen också, som ska jag ta vid Det är att vi måste bli bättre på att förstå hur de här barnen signalerar till oss. För de berättar, men vi, jag tror inte att vi alltid är, ser, helt enkelt. De lägger små gruskorn som de hoppas att vi snappar upp, och det är inte alltid att vi gör det. Och det blir också tydligt i de här berättelserna som jag har. Nu har ni varit jätteflitiga på att lyssna. Tack! Mm.